Vår lördagsgäst denna morgon är en man det stormat rejält kring de senaste åren. Som arbetsmarknadsminister i alliansregeringen genomdrev Sven Otto Littorin flera kontroversiella och kritiserade förändringar i arbetsmarknadspolitiken, bland annat sänkt A-kassa. Och mitt under Almedalsveckan 2010 menade Littorin plötsligt att han skulle avgå av privata skäl, eftersom han låg i en uppmärksammad vårdnadstvist. Samtidigt kom uppgifter i Aftonbladet om anklagelser om sexköp, något som han själv förnekar. Och nu i veckan så blev det återigen stor uppmärksamhet när den här bilden spreds på sociala medier. Littorin sittandes i kalsongerna på toa med hunden Sixten i knät. God morgon, Sven Otto Littorin. Ja, god morgon. En minister i kalsongerna, hur gick det där till? Ja, alltså, som jag tror många gör så tog min fru Therese en bild på mig så där, och tänkte inte på säkerhetsinställningarna, utan den hamnade på det offentliga. Och det är klart att det var kanske inte riktigt meningen, va? Hur tänkte du då? Jag tänkte inte så mycket förrän det blev uppmärksammat att den fanns, och då blev jag rätt skakig. Det ska jag känna, för det är klart att man vill ju inte att hela Sverige ska se en sittandes i kallingarna med en taxiknät med fötterna i en gratängform. Så jag blev rätt skakig. Men sen när jag såg den här Facebookgruppen som har startat, som liksom har 1000 medlemmar som lägger upp egna bilder, Steffo bland annat, så måste jag känna att det var ju rätt kul. Det var riktigt kul. Så det får man bjussa på helt enkelt. Steffo skickade faktiskt med en fråga. Han undrar vad ni använder den där gratängformen till nu för tiden. Den är pensionerad. Okay. Den finns inte längre. Jag tror att det är en rätt bra idé. Mm. Har du lärt din fru att ändra säkerhetsinställningarna? Vi har pratat lite om det, ja. Okay. Så det är inte så att det här är en ny trend? Och du kommer nej. Absolut inte. Men jag tror det säger en del. Därför att det var ju 3 år sedan jag avgick. Mm. Och jag kanske inte heller hade trott att det var så stor uppmärksamhet. Mm. Jag har ju liksom inte synts i media särskilt mycket sedan dess och inte heller längtat efter det. Va? Mm. Mm. Men uppenbarligen så när det dyker upp, och det kan man ju för sig förstå, va? Det är ju en rätt knäpp bild. Alltså jag erkänner det. Mm. Men så är det. Du är helt nygift. Du är gift för en vecka sedan. Ja. Grattis. Tackar. Det gick rätt fort i svängarna, eller? Ja, det gick rätt fort. Men det känns lite grann, du vet, när man har ett 1000 bitars pussel och sen är det ett par bitar som fattas som man har tappat bakom soffan någonstans. Och sen hittar man de där bitarna och liksom fullgör hela pusslet. Det är så det känns. Då är det rätt. Mm. Vi ska backa bandet lite grann och gå tillbaka till 2010 när du meddelade att du skulle avgå. Vi ska höra hur det lät då. Jag har bett er komma hit idag för att jag precis har meddelat statsministern att jag begär om mitt entledigande som statsråd av privata skäl med omedelbar verkan. Det finns 3 skäl till det. Och de 3 skälen, de heter Emma, de heter Gustav och de heter Arvid. Det är mina 3 barn som har fått betala priset för min offentlighet. Mm, vad tänker du när du ser det här idag? Att jag ångrar att jag namngav dem, för det var inte okej. Men, och sen ångrar jag egentligen också att jag satt kvar så länge. Jag skulle ha avgått tidigare. Mm. Jag var helt färdig, kan jag säga. Helt slut som artist. 8 år i den här extrema offentligheten och extrema pressen i jobbet. Samtidigt som jag hade en rätt bökig skilsmässa med vårdnadstvist och annat. Och dessutom ett hjärtproblem under den här perioden. Och det är klart att jag skulle ha slutat tidigare. Men så är man ju lojal och tänker att jag ska vara kvar de här 3 månaderna som är kvar. Eller 4-5 eller vad det nu var. Och så försökte jag det. Och det var ingen bra idé alltså. Men det gjorde ju också att när jag fick den här anklagelsen kastad på mig så trots att jag förnekade 4 gånger så vägrade de ju lyssna på det. Och det gjorde ju att jag bara... Det gick inte en minut till. Jag orkar inte. Det var ju också en kvinna som faktiskt fysiskt påstod det här att du hade köpt sex. Som jag inte vet vem det är och som vi inte har sett varken förr eller senare. Så att jag vet ju inte det. Mm. Så här i efterhand, du är ju gammal PR-konsult. Kan du inte tänka att du hanterade det här lite klantigt? Man skulle säkert ha gjort det annorlunda. Men det finns inga stålmän. Och i det läget så var jag som sagt helt färdig efter 8 år. Va? Min telefon har varit på dygnet om i 8 år. Jag hade gjort 4000 intervjuer under 4 år. Det är 3 om dagen för dig och dina kollegor. Mm. Och det finns en gräns för när man samtidigt är i en besvärlig skilsmässa. Jag hade mina barn varannan vecka utan någon som helst hjälp eller backup. Och det är klart att det sliter. Och det vet ju alla småbarnsföräldrar som är skilda hur mycket det sliter. Och har man då dessutom det här extrema trycket utifrån och en arbetsbörda som heter duga, så till slut blir man rätt utkörd. Alltså. Det bara är så. Mm. Och samma morgon som det här hände så hade jag varit i tingsrätten 3,5 timme i vårdnadstvistförhandling. Och det finns inget värre på denna jord. Det gör inte det.
Det är vidrigt. När vår redaktion ringde till ditt parti direkt efter avgången så sa man bara nej, Littorin jobbar inte här längre. De drog ner rullgardinen med en gång. Upplevde du det så också? Alltså det intressanta som händer när man går igenom en sån här rätt vidrig historia, det är för det första att man upptäcker att man har mycket fler kompisar än man tror. Alltså det är rätt många som hör av sig, va? Och det är allt ifrån gamla partiombudsmän och kommunalråd och folk i näringslivet och organisationer och lite sådär. Däremot så kan jag tänka mig att du vet, Almedalen under politikerveckan, ett valår, är ju hysteriskt. Alltså det är verkligen knäppt. Och det är klart att de ville säkert markera någon slags distans. Jag kan förstå det, så jag har liksom inget agg mot det, utan jag kan förstå att det är så. Jag har väl förmodligen gjort detsamma med någon tidigare, man ska välja. Men du fick hjälp från lite oväntat håll. Maud Olofsson lär ha ringt dig varje vecka i ett helt år. Ja, Maud ringde nästan varje vecka under ett år säkert, och vi har fortfarande väldigt god kontakt. Jag tycker extremt mycket om henne, hon är en fin människa. Vad har du för kontakt med Anders Borg och Reinfeldt? Inte särskilt mycket. Och de har fullt upp med att göra det de ska. Och jag vill inte störa heller. Så att, alltså, det är... Men lite då och då kan man höra. Så jag träffade Fredrik på något kalas för någon halvår sedan eller så. Så att, man ses lite då och då, men det är inte mer än så. Alltså. Men det är också därför att jag har lämnat politiken. Alltså, jag vill inte hålla på med det längre. Jag har gjort mitt. Men kan du förstå, hade du varit i deras situation, hade du också tagit ett steg tillbaka i det läget? Jag hoppas inte det. Det var ett val som skulle komma upp. Ja, men jag kan förstå det samtidigt. Därför att det är så extremt laddat under de där sista månaderna innan. Och allting som kan liksom störa är på något sätt, det skärmar man bort lite grann. Men så jag kan förstå det. Och jag hade ju fullt upp ändå, kan jag säga, med andra kompisar och folk runt omkring. Så att det var inte så att jag liksom led särskilt mycket av det, om jag ska vara ärlig. Om vi går tillbaka med det här med sexköpsaffären. Du säger ju att du inte har gjort det överhuvudtaget. Ja. Är det så? Ja, absolut. Ja. Jag vet inte hur många gånger jag ska förneka det. Jag gjorde det 4 gånger den natten utan att det lyssnades till. Och jag har gjort det varje gång sedan dess. Och jag vet inte riktigt hur jag ska hantera det. Va? De som inte tror på mig, de har ju dömt mig i vilket fall. Men så är det. Jag får ta det. Det är liksom inte någonting annat att göra. Vad skulle du sagt i den där första konfrontationen om du hade varit lite bättre form? Jag skulle ha sagt nej och jag skulle ha förnekat. Jag skulle ha stått upp i varenda intervju naturligtvis. Men jag var inte det skickat. Och det finns inte utrymme medialt att inte vara i toppform. Och det är också en erfarenhet. Va? Att du måste alltid vara i toppform. Du måste alltid svara på allting hela tiden. Och jag kan ju bara konstatera att jag inte är mer än människa heller. Jag mäktade inte med det vid det tillfället. Men är det inte naturligt att man kräver det av de som ändå styr vårt land? Jag vet inte hur jag ska göra om jag förnekar en sak 4 gånger. Visserligen via min presssekreterare, men ändå. Vad ska jag göra mer? Alltså, ett nej är ett nej även för statsråd. Och du valde att avgå helt enkelt. Vad gjorde du sen? Du åkte till England. Ja, jag började faktiskt med ett halvår livsrens, kan vi väl kalla det för. Jag hade 2 gamla resttentor i Lund för att få ut min examen, så jag tog dem. Och det var ju väldigt skönt. Det var en sån här, det spelar ju egentligen ingen som helst roll, men det kändes som en liten revansch så där privat. Eftersom det visade sig att din amerikanska examen inte var godkänd. Ja, den var ju det när jag tog den, men sen blev den ifrågasatt 3 år senare. Och det kan ju inte jag riktigt hjälpa, men i vilket fall så klämde jag min examen i Lund och det var jävligt skönt. Och dessutom så gjorde jag och min exfru en deal, så vi är på speaking terms och klarar det. Och det är jättebra tycker jag också, det är väldigt skönt. Och sen så var jag i USA ett halvår, var gäst på Stanford och tittade på kopplingen mellan innovationer och jobb som jag tycker är otroligt intressant. Och sen flyttade jag till England efter det. Och nu är jag på väg tillbaka. Var det skönt att bo utomlands ett tag och slippa allt här? Ja, jätteskönt. Det ska jag erkänna. Det var jätteskönt. Det var skönt att få lite andra perspektiv på saker och inte kanske vara igenkänd på stan varje sekund. Och, alltså, alla sådana saker. Det var jätteskönt. Det ska jag erkänna. Och få göra lite andra saker. Varför väljer du nu att sitta här i tv och bli en offentlig person igen och ta om allt det här? Ja, alltså jag är offentlig person. Det är väl uppenbart med den här bilden att jag trodde kanske inte att jag var det, men på något sätt är man ju ändå det. Va? Och då tänkte jag att när ni ringde så får jag väl ställa upp och prata lite om alla möjliga saker. Det är väl helt okej. Men jag tänker inte fläka ut mig i liksom morgonsoffer stup i kvarten. Det har jag ingen lust med heller. Saknar du politiken? Nej, inte... Politiken i sig, du vet, 8 år är rätt lång tid och jag fick göra det jag ville och liksom vara klar med det. Däremot kan jag sakna enskilda personer, jag kan sakna debatten, jag kan sakna liksom det här, det är ju rätt högt tempo och sådär, det kan jag sakna. Men det finns ju andra sätt att vara så att säga, samhällspolitiskt aktiv på, då får man engagera sig på andra sätt istället.
Men man har mindre makt på andra positioner. Ja, fast jag har haft det tillräckligt. Mm. Det räcker nu. Jag strävar inte efter det längre. Mm. Alltså det är färdigt. Vad tänker du när du ser på dina forna regeringskollegers politik idag? Du sa till vår researcher Anna-Karin häromdagen att du tycker att man har gått för långt när det gäller vinster i välfärden. Alltså här tycker jag, det finns två områden som jag tycker man borde borra lite mer i. Och den ena, den handlar om just det här innovationer och jobb. För jag tror många ställer sig frågan efter krisen, var ska jobben komma? Och då måste man resonera tycker jag, om vi vet att innovationer står för 3/4 av tillväxten. Då måste man diskutera hur kan vi länka över det i fler jobb. Det tycker jag är ett område. Det andra handlar om, man kan väl kalla det för välfärdslinjen. Alltså allt det som handlar om vård, omsorg, äldreomsorg, alltihopa. Där det är en rätt splittrad bild idag tycker jag. Och vi kan inte reducera den debatten till att bara handla om frågan om vinst i välfärden. Jag tycker inte det ska vara ett vinstförbud. Jag tycker det ska vara ett förlustförbud istället. Mm. Om jag ska vara helt ärlig. Utan det måste också handla om kvalitet, det måste handla om leverans, det måste handla om värdighet, alltså allt det. Och då behöver man, tror jag, ungefär som vi gjorde med arbetslinjen, en slags tankeram runt det, där sen politiken följer. Och det tycker jag saknas idag, om jag ska vara ärlig. Det tycker jag vore spännande att se mer utveckling av. Nu pågår ju arbete i de här arbetsgrupperna på olika håll, och jag hoppas att det leder till någonting riktigt bra. Tycker du att man på något sätt ska begränsa vinster i välfärden? Nej, det tycker jag inte alls. Jag tycker det behövs mer vinst i välfärden. Vinst är ett mått på att man faktiskt levererar. Och det är ju så att de som är där, de som går dit i sjukvården eller äldreomsorgen, de har ju ett aktivt val att välja att gå dit eller någon annanstans där man får bättre kvalitet. Så att man bedriver det med vinst, det är bara tecken på att man lyckas. Det är väldigt bra tycker jag. Men hur ska man få kvalitet och vinst att gå ihop då? Ja, men det finns alla möjliga lösningar till det. Det är ju inte så att bara för att man bedriver en verksamhet med förlust att det nödvändigtvis är bättre, va? Eller hur? Så att ställa krav på att man ska ha en viss kvalitet eller en viss leverans, det följer sig naturligt. Men att det finns ett vinstmotiv inblandat, och man ska komma ihåg att det är bara en liten del av den offentligt finansierade vården det handlar om. Det tycker inte jag är orimligt faktiskt. Men än så länge tycker du inte att regeringen riktigt lyckas sy ihop det här så att det fungerar på ett bra sätt? Jag tycker det är väl så att den allmänna debatten har bara handlat om vinst i välfärden tycker jag. Och det är inte riktigt rimligt. Det måste handla om alla de andra sakerna också som är viktiga för... Inte minst, jag tänker på i min generation eller vår generation, när vi har barn som förmodligen antingen går i skola eller pluggar, man har föräldrar som är gamla som behöver vård, det har liksom hela spektrat. Va? Snart är vi där själva. Mm. Som arbetsmarknadsminister så drev ju du igenom en del väldigt omdebatterade reformer, bland annat gäller A-kassan, sänkningar av A-kassan. Hur ser du på det idag? Gick du för hårt fram? Drabbade det folk på ett... Nej, jag tror inte det. Alltså, för hela utgångspunkten var att det ska löna sig att jobba. Och vi måste se till att alla de system som finns runt omkring, och det handlar både om skatter, det handlar om A-kassa, socialförsäkring och annat, att de är inställda på att stötta det. Och vi hade ett läge där vi hade lågavlönade personer som skulle förlora, eller nästintill förlora på att lämna utanförskap och ta ett arbete. Och det är faktiskt inte rimligt. Sen blir det perfekt första försöket. Nej, det är bara att erkänna. Va? Utan det är klart att det här är så komplexa system så att man försöker och funkar inte som man har tänkt sig får man göra om. Va? Det är liksom, det måste vara metoden. Men folk kommer ju i kläm under tiden. Så är det naturligtvis. Och tyvärr är det så att varje gång man förändrar ett sådant här stora system så är det... Ta till exempel socialförsäkringen och arbetslöshetsförsäkringen. De är inte samsynkade på något som helst sätt. Så att det är svårt att veta i förväg om man förändrar ett system vad det får för konsekvenser i ett annat. Och därför så ska man göra naturligtvis med försiktighet. Men man kan inte undvika att ta i svåra problem bara därför att de är svåra. Det går liksom inte. Nu vaknade politikerna igen här. Är du säker på att du inte kommer göra comeback åtminstone som kommunalråd eller något? Nej, det vill jag inte. Men däremot, alltså någon gång i en avlägsen framtid att kanske ha något nämnduppdrag någonstans. Det kan man mycket väl tänka sig, men det är avlägset. Alltså nu, jag vill göra annat i livet nu. Jag har fullt upp med min uppenbarligen mina fötter och min taxvalp. Mm, och din nya fru. Ja. Vad lever du på? Har du statsrådspension? Nej. Det, alltså, så här funkar det. Det har man i ett år. Och det är inte pension utan det är... Så att säga, den lön man hade innan avräknat det man annars tjänar ett år, inte någonting annat. Så att jag lever på min att sälja min tid helt enkelt. Mm. Och du försöker skaffa jobb i Skåne? Ja, alltså en blandad portfölj, va? Några konsultuppdrag, kanske några styrelseuppdrag. Det är sådana saker som jag kommer att jobba med under hösten och framåt. Mm. Men jag skulle säga att jag är inte främmande för ett mer operativt liksom jobb vid något tillfälle. Okej, du får ha med våra jobbsökare. Ja, gärna. Absolut. Det är bra. Det är en bra grej.
Så vad gör du nu när du inte arbetar förutom att pyssla med Sixten och gå och gifta dig? Ja, det tar väl rätt mycket tid om jag ska vara helt ärlig. En taxvalp är ju väldigt intensiv och vaknar tidigt och vill bli klappad på. Mm. Jag gillar att vara ute. Gärna ute i skogen och marken. Seglar en del om jag kan och dyker gärna och jagar lite om det går. Det är skönt att kunna... Jag skulle gärna röra på mig mer, ska jag väl känna. Det kanske syns, men det är ganska... Det är skönt att vara ute. Mm. Tack så mycket. Glöm inte säkerhetsinställningarna nu på sociala medier. Yes, boss. Så vidare du inte vill synas i kartonger igen. Hemskt gärna inte. Nu ska du åka hämta hunden Sixten, ja, som vi alla känner vid det här laget. Ja. Tack för att du kom hit. Tack snälla. Nyhetsmorgon är strax tillbaka.